Hej allesammans och välkommen till mitt skräp. Det här är en recap på allting som jag gjorde slut på 2018. Och det är en jäkla massa saker. Och om ni vill se mer detaljrikt så får ni kolla på mina andra MTS-videor. Det här är mer en sammanfattning för att ni ska få ett hum om hur mycket jag har liksom gjort slut på. Vill ni att jag ska göra en mer noga sån här där jag verkligen sparar allt under 2019, let me know. Och hur ofta vill ni ha MTS i framtiden? En gång i månaden blir det bra. Tack så mycket för att ni tittade. Nu kör vi igång och visar er allting. Okej, så först ut är torrschampon och jag har alla möjliga varianter. Och mina absoluta favoriter, och det här har jag pratat om nyligen, det är de här. Jag har säkert gjort slut på fler, men jag har väl inte kommit ihåg alla. Det här är i alla fall Kronans torrschampo. Det är mitt absoluta favorit. Men det här brukade vara min favorit. Och de här har jag garanterat gått igenom fler. Utan att, utan att jag har sparat dem liksom. Och det här är Lernberger och Stafsing Dry Clean Black. Och den här tycker jag jättemycket om fortfarande. Men jag tycker inte alltid att jag behöver själva black-delen liksom. För att den här från Kronan är ju fett bra. Men det här är alltså de torrschamporna som jag har använt upp i år. Och som sagt, det är säkerligen fler. Men dessa är det i alla fall. Och det är ett hårspray här också. Från Schwarzkopf, men jag använder inte direkt så mycket produkter i håret, så att this is what I used up. Amazing. Sedan är det lösögonfransar och jag har absolut inte sparat alla, men det här är de jag kommit ihåg. Filan Lashes, mina favoriter, flera tomma. Jag har massa tomma Lish Lash, men jag har Ardell, Swede, Eyelure, Kiss, Duff Lashes. Jag älskar alla dessa fransar super mycket. Jag har också betydligt fler Depend, men de har jag inte sparat. Om vi säger så. Så här är lite av de fransarna i alla fall som jag har använt upp under 2018. Och här är allt smink som jag har tagit slut på 2018. Och har det i min famn nu om ni hör något lite krafsligt. Det som jag framförallt har tagit slut på är ju mascaror och concealers, eyeliner, lite puder, två stycken primers, lite foundations och så. Jag har ganska mycket som snart är slut, men mascaror och sånt där byter jag ut var tredje månad. Jag har ofta en eller två igång, men det här är dem. Och som ni ser, mina favoriter här är Clinique. Jag gillar också verkligen den här från, vad heter det, Essence. Concealer ser ni här, mina favoriter är Catrice och Makeup Revolution. Massa eyeliners i alla möjliga varianter. Allt från L'Oreal, Kat Von D, ja, vad är det mer? Ico, H&M. Jag har också en helt tom gel eyeliner ifrån Maybelline. Den ser inte tom ut, men det är den. Den är snustorr. Jag har lite eye primers, jag har lite löspuder och min primerizer där ifrån Smashbox har jag köpt, använt upp och köpt en ny och använt nästan upp den. Så den älskar jag. Inte super mycket smink, men jag har ju en gigantisk makeup collection. Så min plan är att sånt här som är i den här bilden, primers, foundation, concealer och sånt. Alltså jag vill verkligen försöka göra slut på mycket utav det här året. Och det är mycket som nästan är slut. Men jag gillar allt det här på den här bilden typ. Så mycket bra grejer. Och mycket pengar är det här egentligen om man tänker det så här. Vad mycket jag har använt upp ändå. Amazing! Nästa grej som är slut är mina svampar och masker. Jag har gått igenom massor utav fler sheet masks, men jag har inte sparat ens hälften. Men jag försöker komma ihåg att spara dem om det är någonting viktigt jag vill säga till er om dem liksom i mina MTS-videor. Cup of Coffee från Lush är min absoluta favoritmask ever. Älskar Body Shops, vad heter det? Masker. Jag har alla och jag är flera stycken som håller på att ta slut. Sen är det lite mindre blandade, allt från Biotherm, Lumene. Det är mycket såna här små grejer liksom som har tagit slut. Jag gillar verkligen alltså allt på den här bilden egentligen, förutom den här Glam Glow masken. Favoritsvampen är ju den här från Linda Hallberg, som ni vet tror jag om ni har följt mig ett tag.
Däremot, de sista gångerna jag köpte så blev det så här. Nu ska vi se, mitt band syns, förlåt. Sist jag köpte så har den blivit så här. Den här var använd en gång och den har spruckit. Och det blev de två gånger i rad, så jag har tröttnat på dem lite. Men det är min absoluta favorit. Så det här är masker och sånt alltså. Här är lite blandat, det är framförallt handkrämer här. Massor som är på väg att ta slut också, så det blir till nästa empty sen. Lite wipes. Kroppsgrejer, de här pratade jag om i min senaste empty, så de kan ni prata om där. Jag har också en sån här stor Cinema Secrets brush cleaner. Och jag har gjort slut på en till sån här stor. Sen har jag lite mer lotions till kroppen. Och sen så insåg jag att jag hade glömt den här i förra klippet. Och det är en sleeping mask från Mask Bar, som jag faktiskt tycker om jättemycket. Så det är vad jag har där, och det är inte så dumt. Jag tror inte jag sparade alla de här smörjgrejerna från i förra vintern liksom. För att jag, det här har jag gjort slut på nu liksom. Så att det borde finnas fler, men det här är vad jag har sparat i alla fall. Nästa lilla grej är setting sprays och sånt. Jag slängde också med de här Shiseido cotton padsen som jag brukar använda. Jag tycker de är skitbra. Jag har i alla fall gjort slut på tre, antagligen några fler som jag inte har visat. Fix Plus, best ever. Urban Decay, två stycken, helt okej. Holy Grail, älskar denna. NYX okej, Elf okej. Svinbra ifrån Too Faced. Jag har ju så fruktansvärt många setting sprays öppnade. Och jag tycker det är bra att jag har gått igenom lite. Målet är att gå igenom en hel del i början av året, så att jag skalar ner på det ännu mer. Sen har jag också tre olika oljor här, och det är argan och jojoba oljor. Och det älskar jag. Älskar, älskar, älskar. Så det är de emptiesarna. Jag tycker ändå att det där är ganska bra. Det är ändå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är typ en varannan månad. Eller... nej, vad blir det? Det är nästan en i månaden. Och det är det nog också om jag skulle slå ut allt annat som jag har använt liksom. Amazing! Sedan är det dags för lite duschgrejer. Och här har jag absolut inte sparat allting. Men det här är en del av det som jag har använt. Och ja, jag har pratat om det här ganska mycket i mina empties. Det har jag gjort om allting. Och jag länkar ju givetvis alla mina empties-videor, alltså min spellista, nere i kommentarsfältet om ni vill veta mer om någonting. Spontant, om det är någonting som jag skulle köpa om i den här, så är det den här oljan som tyvärr inte görs längre ifrån Kicks egna märke. Älskar denna. Sen älskade jag den här hårmasken ifrån någonting. Den här har vi fått i en glossy box tror jag. Fy fan vad bra den här var. Och givetvis Body Shop Shower Gel, men det har jag pratat om. Det är typ det tror jag. Jag gillade de här Grow Gorgeous också, men... Och den där Living Proof masken, det var ett litet sample. De gillade jag verkligen. Sedan är det ju lite hudvård då. Och det här är toners, rengöringar, ansikts... alltså skrubbar, you name it. Det är ju först den andra halvan, kanske typ egentligen... september typ, som jag började tycka om hudvård riktigt mycket. Så min rutin har ju verkligen ändrats. Men det här är lite utav grejerna. Jag kan säga på raka arm att jag har gjort slut på i alla fall två till Pixie, två till Babor Hyöl. Det är mina två Holy Grails. För fan vad min hud tycker om dem. Annars tycker jag jättemycket om den där Puritan. Den är också ny. Såna här typer av produkter som blir oljor på huden är mina favoriter. Det här är eller ta bort allting. Lite toners och lite sånt. Tycker jättemycket om Babor överlag, tycker jag är skitbra. Jag använder fler produkter utav dem nu. Men de här balmen, bland annat Body Shops och Clinique's Take the Day Off Balm, är mina, de är så jävla bra. De rekommenderar jag till alla. Fy fan vad bra de är. Så, I love this. Amazing. Kul ändå att det tog ut lite hudvård. Men nästa år kommer den här pilen verkligen öka alltså. Sist ut är krämer och serum och sånt. Den här högen borde vara större, det vet jag om. Men som sagt, innan dess brydde jag mig så mycket om min hudvård. Och jag sparade inte allting i början av året, det vet jag själv liksom. Hyaluronic acid från Ordinary, skulle aldrig kunna leva utan. Holy Grail serum från Estée Lauder. Det här är det bästa fuktserumet i universums liv. Jag gillade verkligen det här från Body Shop, men jag gillar bättre saker nu. Jag har en ny sån. Det här är i alla fall rätt grymma grejer. Den här gillar jag jättemycket. Pepstart ifrån Clinique till under ögonen så. Och det här är min, en av mina absoluta favoriter. Det är också Clinique. Så det här var allting. Jag vet att den blir lite rörig den här videon. Hoppas att ni tyckte om min årsresumé.
Om jag räknar ihop summan på allting som jag har använt upp som syns i den här videon, så syns det på skärmen nu. Helt jävla sjukt. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera. Och nu kör vi 2019 som fan. Ha en bra dag. Hejdå.